ibland blir det lättare om man... Så, Simon och Garfunkel hade en sång, 50 sätt att lämna din älskare. Nu ska jag presentera 10 sätt att dö på i Texas. Okay. Första, giftorman. Gifta sig eller gift? Gift. Okay. Vattenmokassin. Jättegiftig orm. Och de lever mesta tid i vatten. Så när du när man simmar på sjön och flöder etc. man kan dö jättelätt. De är aggressiva också. Vi har korallorm som är lite och de har många fint färg. Och lite mun och de är jättegiftiga. De kan bara bita din finger, men de lever under till exempel trä. Och, så när man jobbar på trädgård, man kan vara bättre. Vi har, ja visst, typisk skallerorm, rattlesnake. De är jättestor och de varnar dig. Så, never heard, gick av, lägg av, gå hem. Springa. De är jättestor och dödlig. Mycket giftig. Och vi har också kopparhuvudorm. När de är liten, deras huvud är kopparfärg. Och när de är lite, de är jättegiftig. Kanske även mera giftig när de är lite än när de är stora. Alla Texas giftormar har neurotoxin. Så de attackerar nervsystemet. Så, det är först. Andra. Alligatorer. De är lika en krokodiler, lite stor reptiler. Och de är ungefär 4,5 meter lång och 450 kilo. När de betar, det är slut. De slutar inte. Men, de är smakliga. Man kan äta dem också. Gör skor. Ja, skor och andra skor. Så, nummer 3 och bäst. Giftiga spindlar. Vi har 2 sort av dödliga giftiga spindlar. Det finns tarantellor i Texas, 2 sorter. Brun och de är snälla. Och svarta och de är inte snälla. Men de är inte dödliga. De är smarta mycket. Men de dödar inte. Kanske om du är allergisk. Men vi har bruna eremitspindeln. Och så... det också heter violinspindel. Även på svenska, inte fjolspindel, men violin. Jag vet inte varför. Och de har en nekrotoxin. Så det attackerar inte din nervösa system. Det attackerar din kött. Det dödar. Precis. Och vi har, ja visst, svart enka spindel. Och det finns på universum. De spindlar på universum. Det var en amerikansk kvinna som köpte en bil på internet. Och
det är en koloni av svart änkelsvindel. Så istället att de dödar dem, de tagits till museum. De gillar mörk platser. Så det är bäst att ha handskar när man jobbar på trädgård och i garage etc. För det kan vara giftormar och spindlar också. Symptom när en giftiga spindlar bettar man är magkramper, konvulsioner, huvudvärk, skada vid platsen för bettet, så en stor lesion. Kan man säga det? Stor skada. Skada. Okay. Illmående, ja visst. Smärta, ja visst. Kraftig svettning. Ja. Skakningar, så. Som att Parkinson. Medvetslöshet och kräkningar, feber och rastlöshet är en symptom. Mm. Så det är psykiskt. Ja. Så det är nummer tre. Nummer fyra, skorpioner. De är lila, de är orange och de är dödliga som fan. Speciellt de lila röda. Det finns stor svart skorpioner. Och det smartar mycket, men de är inte dödliga. De lila röda skorpioner är dödliga. Men de smakar bra och man kan äta dem också. Det är typiskt i Mexiko. Nummer fem. Det är Texas, så naturligtvis pistoler och pistoler. Det finns beväpnade sekter, till exempel Dalin Koresh. Arga beväpnade människor generellt. Jag hade en kompis i Houston och hon var i den rikaste del i stan, River Oaks det heter. Och hon gjorde en dum sak, jag minns inte precis vad hon gjorde. Men det var en kvinna i en Lexus som stoppade sin bil och åkte ut med Gucci och Armani och en pistol. Hon hade en stil. Ja. Så min vän ja, trafikljus var röd, men hon körde ändå för att inte skjutas. Polis kan, och du läste en liten historia från min kinesiska vän. Vi hade en ny roommate och vi hade bara träffat honom, henne på en vecka. Och vi åkte till en fest och när vi var vid festen, det var 30 polisbilen och det var polis med pistolen till oss. Och vi var stoppade och vi var tagit etc. Hennes bil var stulen. Och om alla i Texas har pistolen. Polisen är rädd för deras situationen. Så det var kanske skräckaste situation för mig i Texas hela mitt liv. Så polis dödar många personer också. Man kan bli skjuten på trafik. Från en bil till en andra. Ja. Åh, ja.
I Texas man kan få ett licens för dolda pistoler. Dolda pistoler. Så du kan ha en pistol med dig, dold. Uh-huh. Om du har licens, det är bra. Det är okej. Det är okej. Min far och sin fru har det licens. Och du? Nej. Jag hatar pistoler. Uh-huh. Min fars fru har min bonusman. Jag har en speciellt handväska med en 31 kaliber pistol. Okay. Så när man är rånad på gatan, och man säger okej, vi ska give you pengar, ta pengar. Och ja. Det är hemskt. Det är genom väskan. Ja. Wow. Aj. Ja. Hon var jätteglad. Så, det var pistol nummer 6. Det är olika. På 2010 det var nästa 3000 bilolika. Nästa 3000 människor dödade. Och 1259 människor som dödade var för köra var fullt. Och fulla. Ja. Mm-hmm. I Texas det finns systembolaget typ affären, så alkoholaffären. Ja. Finns det gräns för hur mycket man får dricka? En gräns? Limit. Ja, det finns, men människor. Det finns ett affär som man kan köra till, och de säljer alkohol till dig i din bil, så drive-thru. Liksom Mac Drive. Ja, yeah, okay. Det finns ingen limit. Och jag vill 100 kassar om så även på trafik där farligt i Texas. Nästa, nummer 7, tornados. I Texas det finns tornados upp till F5-kategorier, och det är största, starkaste kategorier på tornados. Tornados har vind snabbt av 175 km per timme. Hur mycket? Kilometer? 175. Och F5 tornados. Jag har bara sett F4, och F4 kan göra det också ibland. Men F5 tornados frambringar andra tornados vid dag. Så en riktig katastrof. Jag har sett en F4 tornado när jag bodde i norra Austin. Det var alla var för spiral. Så med tornados är små. De kan vara kanske i en del av stad, inte en hel stad. Men, nummer 1, orkaner. Vi har orkaner också, hurricanes. Största orkaner kan vara över 200 kilometer. Och de är helt stort. De kan vara på många flera städer på samma tid. Det är en enorm fenomen. Problemet i Texas i USA det finns en del som heter Tornado Alley, och från Kanada, Dakota, etc. Kanada, Dakota, etc. till Texas.
Och sen du har hurkaner från Mexikos golf. Så de möter i Texas. Så vi har dödliga stövare. Vad kallas det? Vad heter det om de träffar? De träffar inte, de är... Orkanersäsong är på höst. Och tornador är mer som sommar. Så orkaner. Nummer 9. Översvämning och jordskred. Floods, mudslides. Öst Texas har, är mycket fuktig. Ni har all sett på TV:n Texas. Det är desert. Nej. Det är väst Texas, men öst Texas är jättefuktig. Det är mera lik Louisiana till exempel. Så det finns ofta översvämning. Och jättesnabbt jordskred. Så man kör bilen och som det. Kaputt. Och nummer 10. Vi kan inte prata om Texas utan att prata om dödsstraff. Vi är nummer 1 i USA. I 2010 vi dödade 17 personer. Avrättat. Ohio var nummer 2 och de dödade bara 1. Texas är konsistent, vi är alltid nummer 1. Och även om man är inte innocent, oskyldig, det spelar ingen roll. Efter den är död, för dödsstraff, man kan göra ingenting. Jag har varit till Sam Houston universitetet och det är Huntsville, är den stad var de dödar alla. Men elektriska stolen? Nej. Bara California är gas. Men de testar en ny blandning nu. Ja, men det är en cirkus, det är teater. Det var någon, men det tog 20 minuter, en halvtimme att dö för en person. Vi vet nu hur man kan döda en person utan problem. Man tar ett rum och du måste ta ut oxygen och pumpa in nitrogen. Och kroppen vet inte vad händer. Det är snabbt och det är... när man har dödlig injektion. En sjuksköterska tar alkohol och säger ja! Det är teater. Bara teater. Och sjuksköterskan har lovat att rädda liv. Vi vill inte att du blir sjuk. Det kommer. I Utah man kan välja hur man sätter metoden. Jag vill elektrisk stol eller jag vill gift. Bara skjutit. Man vill Tack så mycket. Många på.